Nej, det var att skriva upp definitionen. Här är förändringen i y-led och förändringen i x-led. Och förändringen i x-led går emot 0. Det är bara att skriva upp funktionen. Och här fx plus h. Och sen sätter man in det i definitionen. Det är ett recept på hur man ska göra helt enkelt. Jag skriver limes hela vägen ner här. Ända tills jag sätter in h lika med 0. Och får svaret där 2x plus 7. Det är ju bra att kolla upp också med vanliga, den första deriveringsregeln som jag kallar den. Att det blir 2x plus 7. Ja, det vet, man vet ju att svaret ska bli så.